Har de inte mött varandra förut? Nej. Nej, det är en annan. Du driver på hela tiden. Driv på! Sara Möller och Ludvig Wilhelmsson till matta 3 från Karlstad. Så fort han rycker upp, Sofian! Men Sofian! Wilhelmsson, matta 3, Karlstad. Akta din arm, Sofian! Olle Rådberg mot Emil Harsner. Gör det redo. I nästa match på matta 2. Minus 66. Olle Rådberg mot Emil Harsner. Minus 66. Matta 2. Gör det redo. I nästa match. Efter det på matta 2. Minus 66. Torbjörn Schumann mot Martin Gård. En minut, Sofian! En minut! Jobba armdragen, Sofian! Jobba armdrag! Ryck! Och så rycka och kör lite armdrag. Ryck och kör, Sofian! På! Där, på ja, direkt! Förbi! Ta ryggen, Sofian! Vad är Sofian? 3.30, Sofian! Driv på! Du måste få en nedtagning nu! Akta din arm! Sätta upp honom hela tiden, tempo så att han blir trött. Hela tiden på honom så att han blir trött. Hela tiden tempo på honom. Hela tiden tempo på honom hela tiden. Tempo på honom hela tiden. Snabbt. Fortsätt bara till honom. Han blir stressad. Där ja! Fortsätt! Akta Giljo! Passera Sofian! Upp! Aldrig! Upp, Sofian! Upp! Vad fick han poäng för? Sofian, du ligger under. Du ligger under med en poäng, Sofian! Där ja! 100%! Fortsätt! Exakt! Passera direkt! Passera! Sofian! Upp med ryggen! Sofian, ingen tid att vänta! Sofian, du har gjort det här 100 gånger! 2.30 Sofian, 2.30! Sara Möller och Wilhelmsson, matta 3. Sara Möller. Sofian spräckor, hoppa ut och passera! Exakt, passera nu! Direkt! Nu tar du ner honom! 2 minuter, Sofian! Igen, Sofian! Pressa honom hela tiden. Sofian! Pressa hela tiden. 2 minuter, Sofian! Igen! Pressa! Igen! Hela tiden! Där ja! Upp! Bravo! Bra! Förbi! Passera! Håll passeringen! Håll där! Håll! Nu jobbar du Sofian! Nu jobbar du! Kom igen nu! Jobba nu! Få loss armen där! Få loss armen! Exakt! Pressa! Där ja! Kom igen hela tiden Sofian! Förbi! Passera direkt! Sofian, 1.30 kvar! Sofian, in och koppla! Koppla, Sofian! Förbi direkt Sofian! Inte stå där bara! 1 minut kvar, Sofian! Sofian, koppla där! Koppla! Och passera! Du släpper inte det här! Den som tar sist poäng, alltså jag hörde så. Är det så? Det var en under som sa till mig, vet du vad du ska få? Du släpper inte det här, Sofian! Koppla, Sofian! Skifta! Knä på magen nu! Knä på magen Sofian! Knä på magen! Exakt, förbi! Där ja! Rygg! Ryck ner honom!
Aldrig! Upp igen Sofian! Upp! Upp Sofian! Upp! Jag kan inte skrika. Sofian, 30 sekunder kvar! Du släpper inte honom Sofian, det är han som måste jobba! 20 sekunder Sofian! Kan du skrika på honom att det är han som måste jobba? Kom igen, du jobbar för det! Du leder, håll kvar! 50 sekunder, håll kvar! Jaga något så, jaga Sofian! På armlåset! Låt inte passera! Inte passera dig! Aldrig! Sofian, 4 sekunder kvar, kom igen nu! Ajde. Jag visste inte om det själv. Men han där nere berättade till mig, sorry. Hade jag bara hållit kvar? Är det så? Ja bro. Även om man leder med 10. Nej. Om det är 1-1. Men det är lika.